Ja, just här så har vi ju tungt underhåll av våra 747 och Airbus 320. Då. Så här öppnar vi upp allt, splittrar upp, öppnar upp allting och tittar inuti. Så det liksom passagerarna ser, det är ju kosmetika. Det är liksom inuti vi vill se. Nu ska vi se. Kolla in här i. Det här är passagerarna inte ser. Då. Här är ju airconditionsystemet. Ja, just nu så ser man ju att kablaget är helt då. Att det inte är några skador. Att det inte ligger och gnuggar mot någonstans. Här är APU:n, Auxiliary Power Unit då. Det är det här man använder vid start. Här är då APU:n. Det är ju den hjälpmotor för luft och el. För att strömsätta vid motorstart. Man måste ju ta hand om flyget, underhålla den ja, efter varje flygning faktiskt. Och en större check då på natten. Så att det är konstant underhåll. Allt det här är för kontroll av hela stjärtpartiet här. Då. Det är sådana här utrymmen som är viktiga för oss. Så att vi kommer åt och ser. Vi brukar kolla här på Abradable, här på motorn där inne. Abradable här. Man måste besikta också alla blad sen. Allting man tar bort måste besiktas och sen smörjas. Ja, säkerheten är viktig. Det är viktigast. Så på så sätt, vi är travelers. Angels.